Hej och välkomna till fjärde delen ur Plock ur Runsorinas resurslåda. Mitt namn är Mikaela Nyqvist och jag gör dessa avsnitt i samarbete med Vasa stadsbibliotek. Idag har jag anmält ett sånt ämne eller en sån rubrik som heter Och sen då när boken är klar. Och det första jag vill säga när vi pratar om att boken är klar, det är att boken verkligen ska vara klar. För i synnerhet om man skriver första boken så tror man kanske att boken är klar när man har skrivit det som man vill ha sagt. Men oberoende om du tänker att du ska skicka den till förlag eller om du ska ge ut den själv, så rekommenderar jag ändå alltid att du skickar den till en lektör. För du vill inte skicka en halvfärdig bok till ett förlag, för de vill inte ge ut halvfärdiga böcker. De söker väldigt bra material. Men du vill ännu mindre ge ut en halvfärdig bok själv. För då är det ditt namn som blir stämplat. Så du behöver en lektör allra först. Lektören läser igenom och ger kommentarer på vad som är god kvalitet och vad som kunde förbättras och vad som håller och vad som kanske borde till och bort och sånt. Min lektör har sagt sånt som till exempel att de tvättar sig för mycket i min första bok. För de tvättar ju sig inte på 1850-talet. Det är ganska modernt påfund egentligen. Och olika typer av finlandismer, det är väldigt vanligt. Jag har själv problem med finlandismer och nu pratar jag inte bara roskis och dylikt. Utan det finns jättemånga vanliga ord som vi uppfattar som bra svenska, som inte bra svenska. Det finns ett lexikon på internet som är publicerat som alla kan ta del av och använda sig av. Och det är bara att söka på finlandismer så kommer det upp. Så det rekommenderar jag. Kolla igenom listan, det är ganska många ord så det är svårt att läsa igenom. Men ni kanske får en känsla för vad det ni ska söka efter. Så det rekommenderar jag. Och så behöver ni en korrekturläsare. För det finns ganska få som har så skarp svenska, fast hur jag läser svenska skrivregler och fast hur bra jag har varit i skriv genom åren, så slinker det ändå med roligheter och ibland så kan det syftningarna till och med vara fel i meningar. Många av felen som korrekturläsarna hittar så kommer däremot genom redigering. För när man redigerar så läser man lite för hastigt och så lämnar det kanske ett och på två ställen i samma mening när man har flyttat det i en mening till exempel. Och sen det som också händer när du har läst din egen bok gång på gång på gång, alltså vi pratar tiotals gånger. Du inte bara tröttnar på dem, men du ser helt enkelt inte vad som står. För du vet vad där ska stå och när du läser den så läser du snabbt, så läser du det som du tror att det står. Så du ser inte ens dina egna fel till sist. Du blir alldeles blind för dem. Så kolla texten. Dubbelkolla fast. Jag har till och med trippelkolla. Och ändå slinkar det genom fel. Och då förstår ni att jag läser själv. Och min familj läser. Min lektör läser. Min korrekturläsare läser. Mina testläsare läser. Och ändå finns det fel. Varifrån kommer de? Jag hatar fällorna. Men när du då har din bok så långt så att du är nöjd med den, så skickar du in den till förlag. De vill ju sen ändra mera, så då börjar jag rumba om. Eller så ger du ut den själv. Och jag bestämde mig för att jag gör det. Jag skickar aldrig in min bok på nytt efter att jag hade gjort alla de här stegen. Utan jag bara bestämmer mig att jag gör det själv. Men då ska man ju vara beredd på att jobba hårt och du ska vara beredd på att ta reda på många saker. Jag har hjälpt många som vill ge ut böcker själv sen efter att jag har gjort det. Och jag kommer fortsättningsvis att hjälpa folk som behöver hjälp och har frågor. Men min lösning passar ju förstås inte alla andra. Och jag vet ju bara hur jag har gjort. Eller vet bäst hur jag har gjort. Men det som jag själv startade med så faktiskt
startar jag en firma. Så jag är företagare. Jag har bara en sån här enskild firma, så det är inte desto häftigare. Men av några orsaker. Dels så är det lättare, för man kommer till få fakturor. Och du får en FO-nummer. Så det är lättare att jobba då. Du kan hålla din egen privatekonomi skild från din firmas ekonomi. Även om det är ju samma sak, men det är lättare att hålla det skilt. Jag har en liten bank som jag varmt rekommenderar, som heter Holvi. Den är helt bara internetbaserad. Den har ett fel dock, och den är väldigt finsk. Jag kan inte sända ut svenska räkningar. Jag kan skriva i min egen text på svenska, men sen står det då lasku på den. Och det är ju inte alltid accepterat i Österbotten, men själv har jag inga problem med att det står på finska. Så jag köper det, för det är en otroligt bra bank för småföretagare. Nu gör jag reklam. Så har jag en bokförare, det behöver man inte heller ha. Men jag måste välja bort några delar av mitt arbete, för det blir liksom för mycket. Så det gör man som man vill med också. Det är ju inga många räkningar, och det är ingen svår bokföring. Men det är någonting som ska petas. Faktiskt i Holvi så kan man ganska lätt ta ut rapporter till bokföringen också. Men det är också valbart, som sagt. Min firma heter ju då som sagt Runsurina Books. Det är svårt med namn att komma på vad man ska sätta sin firma att heta. Men ja, det här funkar för mig. Och jag använder Runsurina då sen som brand hela vägen. Det är på Instagram, och det är på Facebook, och det är firmanamn och så vidare på min internetsida. Internetsidan har jag också, den är nu bara på svenska. Den ska jag måste få på fler språk, eftersom mina böcker översätts till finska, men det har jag inte ännu fått gjort. Men det rekommenderar jag också, om du faktiskt menar göra ett namn som författare. Sen så behöver du då också, förutom proffs som jobbar med innehållet i din bok, så behöver du proffs som jobbar även med layout. Både innehållet, inlagan heter det, och pärmen. Inte gör själv i Canvas, det rekommenderar jag inte. Det finns alltid små företag som tar på sig att göra ombrytningar och dylikt. Så helt klart, det tycker jag att ni ska ta till. Och ni får fråga mig om ni vill ha rekommendationer. Jag räknar inte upp alla namn här, men jag vet ju förstås vem jag har använt. Då kommer vi sen till det som är väl kanske allra svårast. Tryck och publicering. Vill du ha lager eller vill du ha print on demand? Trycker du någonting här lokalt, eller trycker du i Estland, eller vad du än trycker och börjar hålla med lager, och kanske använder Kirjavälitys som sänder ut när någon beställer från Adlibris och har lager där i Tammerfors. Så då ska du ut med en stor eller större summa när du trycker direkt. Och så ska det skickas, det kommer postkostnader, och jag har ju inte valt den där vägen, och jag är inte så bra på att förklara den, men den finns. Jag har ju då valt print on demand, eller behovstryck heter det på svenska. Och det har funkat bra för mig. Det enda som jag inte väl kanske är jätteglad över, det är ju att när någon beställer mina böcker på Adlibris, så kan det ta upp till 10 dagar innan de får den. Men det funkar då så att jag har gjort ett avtal med en sån här företag som tillhandahåller behovstryck. Och de har då också publicerat böckerna via sina kanaler, men fortfarande med mitt förlag som publicist. Så det står ingenstans, det finns ingenstans nämnt att det är ett annat företag som står bakom publiceringen. Utan det är mitt förlag som står överallt. Om du öppnar Adlibris eller Bokus eller finska bokhandeln Prisma, så är det mitt förlag du ser.
Men när någon beställer min bok, oberoende om det är ett bibliotek i Österbotten som beställer 5 böcker eller om det är du som beställer en, eller om det är någon i Tyskland som beställer en eller någon i Australien, överallt finns den till salu via Amazon. Och den finns ju på alla stora internetbokhandlar också, eller alla mina böcker, via den här företaget som jag använder för publiceringen. Så trycks boken faktiskt i Tyskland och så skickas den därifrån då vidare direkt till den som har beställt. Det tar ju då ungefär, som jag sa, ungefär 10 dagar, 8 till 10 dagar. Jag har ju inte själv beställt en bok någonsin, men jag har ju många gånger beställt lådvis med böcker. Nu ska vi se om jag sträcker mig efter kameran här. Så får ni, ska vi se, jag ska visa er här vad som händer när man har sin böcker. Ja, där ser ni mina vikter också, ursäkta för det. Så har jag böcker här på lager. Det är inte så snyggt. Jag har offrat mitt eget arbetsrum för detta syfte. Så jag får själv se på mina fula lådor, resten av familjen skonas från dem. Nu är det ju faktiskt så att de här böckerna, de här mängderna med böcker som nu står här, skulle inte ha stått här om det inte skulle ha varit för den här virussituationen. För eftersom min nyaste bok bara hann vara ut lite över en månad innan, ja, nästan 2, innan den här situationen börjar, så har jag ju också sålt färre böcker. Betydligt färre. För jag har ju inte varit på något tillställningar överhuvudtaget med mina böcker sen allt det här börjar. Och jag räknar inte heller med att det kommer att ske i första taget. Så jag får se hur många böcker jag lämnar med. Men å andra sidan så alla de här andra böckerna, första och andra, som jag, no, de finns också här i lager en del. Jag måste alltid ha ett visst lager. Men det har nog gått åt sen i något skede i alla fall. Så jag hyser hopp. Sen när du har ut den i handen så börjar du kunna andas ut lite. Men sen så måste du tänka på ljudbok och e-bok. För det är faktiskt så att många läsare idag läser ljud eller e-bok. E-bok är lätt. Åtminstone via den tjänst som jag har använt så kan man publicera sin e-bok samtidigt. Så det är liksom, de saluför den exakt likadant. Men ljudbok är ju då en annan femma. Nu har jag ju gett ut mina 3 som ljudbok. Men jag har bara skrivit som författare avtal med andra förlag. Så att det är inte utgivet alls via mitt förlag. Och jag får då sån här en gång i år en redovisning på försäljningen på dem. Och det är ju inte så stora summor man får per lyssning av en ljudbok. Så att, men man måste finnas där läsarna och lyssnarna finns. Det är det som är viktigt. Man vill inte hamna på efterkälken. Men jag har faktiskt en litet tips här som ni kan gå till ert bibliotek och söka. Det finns också till salu. En bok som jag faktiskt köpt när jag började på. Publicera mera, bokutgivning på eget förlag av Maria Österåker. Hon bor också i Korsholm. En liten tunn sak. Men här finns väldigt många bra tips med budget, ISBN-nummer, EAN-koder, friexemplar, marknadsföring, stipendier och sånt. För ni behöver ju pengar för 10 böcker. Det är minsann inte gratis och inkomsterna låter vänta på sig. De regnar inte över er direkt ni börjar försöka ge ut en bok. Och de regnar inte över er sen heller. Ever, kanske någon gång sen om ni börjar skriva om pärlsystrar eller dylikt. Men det är inte så många som lyckas med den bedriften. Så sök stipendier. Jag tipsar om en sån internetsida som Fyrk, www.fyrk.fi. Där samlas stipendier som går att söka. Just nu är det sommar och det är inte så många fonder som har öppet för ansökning. Många specialbidrag delas ut just nu. Inte så många sådana här vanliga ansökningar. Tvärtom så har de just delat ut
pengar, många fonder. Jag har ju alltid nämnt i mina böcker vem jag har fått bidrag av de olika fonderna. Det hör till en av de saker som man ombes gör om man använder pengar av en fond för bokutgivning. Så vill ni se varifrån jag har sökt så kan ni läsa mina böcker. Vad annat? Skriv mer. Det är lättare att sälja andra boken om den första är bra. Så keep it going, brukar de säga. Men det här är ett enormt stort och vitt ämne. Vissa saker är till och med svåra. Det går riktigt bra att göra det. Men kräver en del tålamod. Och mig kan man alltid fråga. Och jag tipsar igen en gång, sista gången, om nästa veckas frågelåda. Har ni frågor om det här ämnet, om ni håller på att jobba med en bok, eller om er vän eller mamma jobbar med en bok, så skicka frågorna till mig. Ni kan skicka via min Facebook-sida eller på min mail. Eller kan ni skriva också under videon fast, om ni är riktigt modiga. Ser alla era namn. Men vi ses nästa vecka, det är då sista avsnittet för den här våren och omgången, så får vi se om vi återkommer senare. Ha det gott!